Tjena! Tjena! Mitt namn är Simon Jönsson och jag är 20 år gammal, fyller 21 i november. Så det är exakt nu typ så här, 2 månader. Den 26 november fyller jag. Det är väl inte exakt 2 månader. Skitsamma. Vem är jag? Jo, jag är en glad, snäll och en trevlig kille som är väldigt spontan av mig. Så jag gillar att göra saker hela tiden liksom. Vem jag inte där? Jag kan vara ena minuten kan jag vara kanske i Danmark, ena minuten kan jag vara i Haparanda. Vänta, Danmark. Ja, ni förstår vad jag menar. Ja, jag hade ju en YouTube-kanal innan som många vet. Men den kanalen tyckte jag inte nådde ut ett bra budskap. Och jag kände liksom att det blev väldigt flummigt i många videos. Jag liksom kände att jag inte var så himla koncentrerad. Och nu ser ni här, jag sitter här liksom helt... ingenting, jag har ingenting på mig. Och jag sitter här bara med täcke liksom. Men vad gör det? Men lite hud skadar ju inte. Och även så här, den här kanalen nu kommer bland annat handla liksom om min vardag, vem jag är, lite om mina vänner och lite speciella grejer som ni kanske aldrig har sett innan. Lite galna grejer som Simon kommer göra. Nu pratar jag med mig som typ en annan person, men skitsamma. Och denna kanalen kommer ju då, hoppas jag verkligen att den kommer att nå ut ett budskap liksom. Den här kanalen kommer mer vara liksom, alla mina videos jag gör kommer vara att jag vill sprida kärlek till folk. Och jag har haft denna tanken hela tiden. Alla gör vi fel. Jag står för alla mina fel jag gör. Och jag liksom gör fel dagligen. Och jag skäms över de felen jag gör liksom. Men jag står för mina fel jag gör. Och jag försöker repa det så gott jag kan liksom. Och hur mitt psyke är just nu, hur jag mår just nu. Det är lite upp och ner faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men det går jag inte in på nu, så det kommer ni få se i nästa video. Den kommer komma om några dagar. Jag vet inte än. Jag kommer ungefär lägga upp det är typ 2 videoklipp i veckan kanske. Så ni får jättegärna följa min kanal. Och mina olika sociala medier, jag har ju Facebook, det är ju Simon Jönsson, heter jag där. Och Snapchat är sjonsson68. Och Instagram är... Min Instagram är... Ja. Simon Jönsson Emanuel. Men jag kommer skriva allting här under sen i beskrivningen. Så det är ingenting ni kommer missa, så ni liksom kommer kunna följa. Det finns ju även mina sociala medier. På min beskrivning också till min kanal. Och om ni verkligen gillar detta videoklippet. Gilla den. Prenumerera. Sprid. Gör vad ni vill. Gillar ni inte den. Behöver ni inte lägga så mycket energi på det. Okej. Okay? Då kan ni jättegärna hålla era kommentarer innanför er själva. Fast jag tar ju inte åt mig. Så om ni har typ saker ni vill säga liksom. Då kan ni skriva det privat. Det tycker jag i alla fall. Och visst, ni får stå för era åsikter, liksom vad ni tycker och tänker. Tycker ni inte om detta videoklippet, då får ni tumma ner om ni inte vill tycka om det. Men jag vill ju helst att ni ska tycka om mitt videoklipp. Så jag hoppas att ni följer min kanal, hoppas att ni kommer uppskatta vad jag gör. Och ha en riktigt, riktigt fet och härlig dag alla fäder! Alla mina små... Ni får bli kallade sparrisbitar kanske. Nej, jag skojar bara. Mina cyklister. Ni är alla mina små cyklister. What's up?